Välkommen till Trumpodden, Lina Anderberg. Tack så jättemycket, det är så roligt att vara här. Ja, men så himla kul att vi har fått till det här. Du, vi ska börja med 10 snabba. Okej. Håll i hatten. Ride eller hi-hat? Hi-hat. Stort och blött eller litet och torrt? Litet och torrt. Coated eller clear? Coated. Häl uppe eller häl nere? Häl uppe. 22 eller 20 tums kick? 22. Komp eller fills? Komp. Band eller frilans? Frilans. High eller low pitch virvel? High. Hard case eller soft case? Hard case, om jag slipper bära. In-ear eller wedge? In-ear. Nice. Då är vi igång. Du, vi tar det från början här. Ja. Berätta lite om din uppväxt. Var du pluggade då? Var du gick i skolan? Stad? Familjesituation? Okej, jag tänker vi tar en liten throwback, way back. Bara för att det kommer ge lite bättre kontext typ. Hur allting hänger ihop. Liksom, min bakgrund och min musikaliska bakgrund. Ja. Så om vi tar, jag föddes i Landvetter, tror jag. Det står det på mitt pass i alla fall. Mm. Min mamma var tablettmissbrukare. Och min pappa stack innan jag föddes. Så när jag var 2 år så hamnade jag på ett barnhem i Borås. Och nu finns det typ inga barnhem kvar. Men 1996 så fanns det ett barnhem i Borås och där blev jag placerad. Och sen därefter så blev jag placerad i en familj som bodde typ ungefär 3 mil norr om Göteborg. Och där bodde jag i några år. Och där, de var liksom, jag vet att ett av deras biologiska barn, han spelade liksom gitarr och de hade lite LP-skivor, men musik var liksom inget som det fanns liksom inte i min värld. Jag var typ intresserad av hästar och du vet sådär. Mm. Men det var lite kämpigt i den här familjen för att pågick väl så här, jag lärde mig att man ska säga ringa misshandel, både fysiskt och psykiskt. Så det var väldigt tufft liksom att växa upp där. Och sen, jag hade lite umgänge med min mamma då och då, men det är såna här, mycket sosse inblandat. Men sen så när jag var 7, då fick jag flytta hem till henne igen, min mamma då, för då var hon tillräckligt frisk liksom. Mm. Men det var hon inte. Så då tog jag tog hand om henne när jag var 7 år liksom. Och vi flyttade till en annan kommun för att vi skulle gömma oss då för att de inte skulle komma och ta mig igen. Men det alltså SOS då, men det gjorde de. Så de tog tillbaka mig i samma fosterfamilj. Det var ändå bra. Det hade ju kunnat gå mycket värre. Och då var jag 8 år och var fortfarande så här, ingen musik fanns liksom så. Jag fortsatte mitt liv liksom. Men sen när jag gick i 6:e klass, då faktiskt den här då deras biologiska son kom till våra skola och skulle vara musikvikarie. Jaha. På min skola. Okay. Och då skulle vi få testa alla instrument så här. Och jag fick vi testade gitarr. Jag bara, det här var tråkigt. Jag testade bas. Det här var tråkigt. Jag testade piano. Och sen så fick jag prova trummor. Och men det var typ som att någonting så här klickade. Jag tror att alla som spelar det här instrumentet vet att tyvärr, jag tror inte att man väljer sitt instrument. Jag tror att instrumentet väljer den. För annars tror inte jag att trummisar hade valt trummor för det alls. Du vet, det är så mycket att bära. Det är så mycket som händer. Men i alla fall. Men jag satte mig där bakom trummorna och bara shit. Jag typ fattade det första kombit ganska fort och typ så här, det här var ju kul, men också jag tror att det var fysiskt. De här små pillgrejerna, det var inte riktigt för mig. Men jag typ tänkte inte så mycket mer på det, för att jag var från en väldigt liten håla och också på den här tiden då när jag var 12-13, jag mådde ganska dåligt och jag var väldigt så här deprimerad och det var väldigt svårt hemma och sådär. Och att det inte fanns liksom så mycket stöd i typ att så här, okej, jag vill spela trummor, men vem ska jag prata med, vem ska jag fråga? Jag köpte något så här trumset på Blocket, något begagnat som jag hade i garaget, men jag vågade inte spela när någon var hemma, så jag spelade inte. Jag var liksom lite så här, vad ska jag göra typ? Men sen när jag var typ 14-15 så gick jag med i ett band med några kompisar. Och jag fick typ vara med, så jag var ju jättedålig, men jag fick vara med, det var jättekul. Och sen när jag skulle börja gymnasiet så sökte jag musik faktiskt. Men också, jag var verkligen inte bra. Jag övade ju inte. Jag tänkte bara, men jag ska plugga musik för det är roligt liksom. Men tog det inte så seriöst.
Och på den tiden så spelade jag metal faktiskt. Jag hade ett metalband. Först hade jag ett black metalband och sen ett dödsmetallband. Och alltså vi höll på med det liksom. Men jag sökte en skola så långt bort från min kommun som jag bara kunde hitta. Så jag reste 4 timmar om dagen för att gå i gymnasiet. Yeah. Och vart är vi då? Då är vi i Hulebäcksgymnasiet. Okej, ja. År då 2010 kanske? Ja. Ja, säkert. Och vad är du för årgång? 94. 94, ja. Ja. Men ja, det som hände där var att jag hade gått från att vara väldigt så här. Jag ska försöka att inte bli för detaljerad. Men jag hade gått från att vara väldigt blyg, jag var väldigt trasig. Jag var väldigt trasig, väldigt deprimerad och väldigt nedbruten både liksom mentalt och sådär. Men där så fick jag typ kompisar och jag liksom fick blomma ut lite, så det blev som att det tog över snarare än typ att fokusera på musikdelen. Så också i gymnasiet, jag övade inte, jag gick på musiklektionerna liksom så, hade något band på sidan, men jag lallade väl mest runt. Jag hade kompisar och var ute och festade typ. Och sen som sagt, liksom, det var fortfarande väldigt svårt hemma, så jag höll mig hemifrån och liksom så mycket hos kompisar och sånt där. Och sen så när jag gick i 3:an på gymnasiet så bestämde jag mig för att jag skulle bli trummis. Jag ska bli professionell trummis, och alla bara okej, men alltså vad ska du göra sen då? Jag bara, nej, jag ska bli trummis här. Kommer ihåg jag sa det till min kompis då, jag ska bli trummis. Hon bara, okej. Så jag sökte Folkis då. Då sökte jag J-skolan jazz. Och så kom jag in där, tack och lov. Tack J-skolan. Det är liksom, det är de jag har att tacka till att jag liksom sitter här och gör det som jag gör idag. För att de gav mig en chans. Jag var skitdålig, jag sökte jazzlinje. Jag kunde inte spela ett jazzkomp överhuvudtaget. Men jag antar att jag kom in för att det var lite så här gender. De ville, du vet så. Men jag är jätteglad för det. Och där så började jag öva järnet. Alltså jag hade ingenstans att åka hem till. För sorgligt. Så jag var bara på skolan hela tiden. Jag kommer ihåg, jag gick i klass med en annan trummis som heter Joel. Shoutout Joel. Han var så bra. Jag mådde väldigt dåligt psykiskt, för jag kände mig så dålig. Jag typ satt och kedjerökte. Enda gången i mitt liv som jag liksom kedjerökt. Men så jag gjorde det 1 år. Sen blev jag så pass bra att jag kom in på Billströmska. Gjorde samma sak där. Övade. Sket i allting typ. Och sen så kom jag in då på RML. Just det. Men det var också så, för jag tänkte inte söka, för jag liksom backade ur i sista sekund och bara, nej jag är för dålig, du vet, självförtroendet så. Men så sökte jag. Är det typ 2013 då någonstans? Då är vi i 2015. Precis, för jag började där 2015. Okej, ja. 2015, så då, för jag gick J-skolan och Billströmska efter gymnasiet liksom. Ja. Och men då så kom jag in där. Och jag sökte då, för mina klasskompisar sa, men du måste åka och söka. Jag bara okej, jag gör det. Och så kom jag in där, jag bara, jaha. Ja, jag tänkte typ sluta spela då. Jag bara, om jag inte kommer in där så slutar jag spela. Ja, så tänkte jag när jag sökte Billströmska, men jag är sån. Jag bara, om det inte går på första försöket så skiter jag i det så. Så har jag aldrig någon plan B liksom. Men jag kom in där och sen så gick jag där och gjorde samma sak. Alla bara, du måste networka, du måste jamma, du måste göra det här. Jag bara, nej jag måste öva. Det var det jag tänkte, jag måste öva liksom. Och så jag gjorde det i 1 år. Sen när vi slutade RML så hade jag inga kompisar. Men jag var lite bättre på trummor. Men jag tänkte så här. Jag ska inte, jag går alltid så här på och liksom svävar ut. Men jag tänkte när jag gick där så här, men jag gör min grej. Jag tar inte åt mig vad alla säger att jag ska göra. Så de sa alltid bara, se till att jamma med folk och gå och dricka öl med folk och gå och networka. Jag bara, men det är inte jag typ. Det känns liksom inte som jag som person. Det är inget som känns rätt för mig. Och jag tänkte så här, om jag bara ser till att öva och bli hyfsat bra på mitt instrument, så kommer det ändå komma chanser och möjligheter, fast på andra sätt. Jag tror inte att allting måste komma på samma sätt för alla liksom. Så jag tror också sen att mina liksom första uppdrag, men det blev liksom inte från connections så, utan det blev av att folk hade sett eller hade hört.
liksom skillsen talades Så för där, sig. men där tycker jag också det är viktigt att typ alla som är aspirerande musiker att så här, var inte så insnöade på att det måste ske på samma sätt utan kör liksom på. Men i alla fall det känns som att jag bara har gått i skolan. Men jag började frilansa efter det. 2016 fick jag mina första frilansuppdrag. Ja. Och då var det alltså att någon hade sett dig någonstans? Ja, exakt. Och där vill jag faktiskt tacka Stella. Ja. För att hon hörde av sig till mig och bara jag har ett vick, kan du ta det? Du behöver kunna typ göra backtracks. Jag bara, ja. Och hon bara, men jag har liksom inte träffat dig så här. Hon vet typ inte om det här. Så förlåt Stella nu om du hör det här. Men jag ljög lite. Så jag typ övertalade henne. Hon bara, för jag har inte träffat dig. Jag känner inte dig. Jag bara, om du ger mig den här chansen Stella så lovar jag att jag kommer göra allting jag kan för att det ska bli bra. Du ska inte behöva skämmas liksom. Alltså, och jag bara, jag kan inte göra backtracks, jag kan inte spela SPD. Så jag spenderade typ 2 dygn i sträck och bara learn how to do backtracks, Logic stems. Jag bara, vad är stems? Typ så här, så ringer jag så här. Jag fick gigget och jag levererade gigget. Men det var väl så det började. Att jag bara, vad var det för gig då? Det var ISA. Då, 2016, mitt första liksom professionella gig. Innan dess har man gjort rader av så här, du vet, släpa saker i regn och du vet, man spelar på någon bar och man spelar på någon bygdegård och så här så. Men första liksom riktiga uppdraget. Så jag gjorde det typ 3 år. Hade väldigt tur. 2017 var liksom, jag hade tur och... För hon hade väl gjort Mellon då typ 2016? Ja, exakt. Eller sånt. Exakt. Och jag kommer ihåg att hon kom in som en... Alltså jag var så imponerad av henne. Hon kom in och bara levererade på det här repet. Hon var så förberedd. Hon kunde allting. Hon bara, den här tonen i det här kodet, det är fel. Och sen hon bara, du vet... För hon är väl också producent va? Ja. Men hon var så ung då liksom. Det här är typ... Det är 10 år sedan. Ja. Nej, men för hon var ju med i Mellon i år. Alltså typ nyss. Och det var därför jag visste att... För då snackade de om att det var 10 år sedan hon var med första gången. Och det var ju då 2016. Ja. Och sen så frilansade jag i 3 år. Men var samtidigt så här, i och med att, alltså jag började öva trummor när jag var 18 då. För liksom innan dess så jag hade lite andra prioriteringar av att vara kroniskt deprimerad och må psykiskt dåligt. Få livet att funka. Exakt. Så jag började öva trummor när jag var 18. Så vid det här laget så typ hade det gått lite för fort tror jag. Alltså att jag var typ inte nöjd. Jag vet att jag satt på scenen. Jag bröt alltihop efter giggen så här och bara, jag är inte tillräckligt bra och du vet så här. Så då bestämde jag mig för att åka till LA. Och bara, men jag söker i maj. Alltså inte för, det var Berkeley. Jag bara kände att det inte var rätt typ. Jag bara, men MI för att då kanske jag behöver öva mer. Det var det jag ville tillbaka i övningsrummet. Det var inte utbildningen som var specifikt i sig. Men jag bara, men nu har jag gjort utbildning i Sverige. Så vi testar någonting nytt. Och jag hade skjutit upp den här. Jag hade tänkt åka till USA mycket tidigare liksom. Men jag sköt upp det. Men då åkte jag dit i slutet på 2019. Och började studera där. Men där blev det ju så sjuk kulturkrock. För att i Sverige är det så här typ. Gå upp och spela om du vill. Eller du måste inte. Eller så här. Känns så. det bra? Känns det rätt? Och du vet noter. Ingen pratar om noter här. Och handsättning och rudiment. Men där var det ju så här. Go up and play. Och jag bara. Det var så här notläsningslektion. Och min lärare tvingade upp mig och skulle spela inför då 10 killar som sitter så här. Enda tjejen såklart då. Och jag bara, jag kan inte läsa noter. Alltså jag kan inte läsa noter. Alltså jag är jättedålig på det. Du är nog inte ensam om det. Men och har liksom typ inte liksom jag också det var liksom du går upp och spelar. Jag kommer ihåg att jag satt där. Och han bara, why aren't you playing? Det var riktigt som whiplash moment nästan. Okay. Han bara, why aren't you playing? Och jag bara kände så här, jag bara gråt inte nu. Gråt. Jag kände att det brände så här. Jag bara nej. Om du gråter nu Lina, då är det över för dig. Du så här. Och jag bara försökte, han bara why did you stop? Och jag bara, och han bara maybe you shouldn't be in this class. Så pekade han på dörren och då jag bara är det sant? Och då kände jag okej, let's step it up. Så jag bara minns att jag satt typ 8 timmar om dagen och delade mitt övningsrum med en norsk kille som är helt underbar som heter Simon. Så han också peppade mig över, vi övade, han hjälpte mig och så här. Okej, jag har fått in lite lyssnarfrågor här. Spännande. Vi kör. Ja. Vad är ditt bästa tips när det kommer till att marknadsföra sig som musiker?
Ja, men typ lite det jag sa innan. Att lägga ut det som du vill bli anställd för. Att lägga ut saker som visar vem du är. På dina kanaler så att säga. Ja, på kanaler och typ också gör det på ditt sätt, det som passar dig. Tänk inte, nu ska jag posta 5 dagar i veckan. För det är som att man säger, på måndag ska jag sluta röka, men det händer inte. Alltså ni vet. Så det är att tänk efter så här, vad är jag, vad är mitt koncept, vad funkar för mig och gå ut efter det. Det viktigaste är så här, applicera också det här typ, för ingenting kommer kännas 100%. Så tänk så här, är det 70% bra, då går det ut med det bara. För det kommer aldrig vara 100%. Så, det är mitt tips. Supernice. Hur var det att ta över Sveriges största gig med Zara Larsson? Väldigt nervöst, väldigt ärofyllt och väldigt utmanande, skulle jag säga. På vilket sätt utmanande? Spelmässigt eller bara? Nej, inte spelmässigt. Det var arbetssättet att man blev... Det var första gången jag jobbade med en extern music director som hade ett arbetssätt som jag aldrig hade exponerats för innan. Så det var att adapta till det och liksom så. Det var det som var mest utmanande. Hur är Zara Larsson att jobba med? Några divalater att akta sig för? Hon är helt fantastisk. Så fantastisk som man tror att hon är. Det är hon. Hon har ingen dålig dag. Hon är alltid 150% och alltid konstant leverans. Jag frågar henne själv en gång. Jag fattar inte hur du gör. Hur gör du det? Hon bara, jag vet inte, jag bara inte jag heller. Så. Ja, gud vad nice. Vilka är dina go-to-shops? Jag tror typ Inverted Paradiddle. Alltså det är roligt. Alltså jag kan typ 2 rudiments. Det är typ Paradiddle och Paradiddle. Diddle. Som du bara lägger ut. Ja, men jag gillar att göra en som, vad heter det, sextuplets. För jag kanske säger helt fel nu, alltså ni får ju rätta mig så här, men så det låter lite coolt. Ja, men en inverted paradiddle. Ja, nice. Vilka 3 egenskaper ser du som viktigast för att kunna jobba som musiker? Anpassningsbar. Någon typ av sociala skills. För du måste kunna hänga med folk. Men också att vara typ förberedd. Alltså förberedd är nog det absolut viktigaste. Så. Kom överförberedd. Så. Det är det viktigaste. Och liksom, du måste ge allting. Det går inte att göra någonting halvdant. Så. Hur fick du Zara-giget och hur förberedde du dig? Ja, men också vi var lite inne på det innan. Jag blev kontaktad av det här music director-företaget och så hade jag ungefär 0 tid på mig att förbereda mig. Du bara kastar ut. Ja, men till och med på väg ner till första repet så var inte allting klart. Nej. Så det var learn on the go, men misslyckas inte. Nej. Ja. Shit. Man utsätter sig alltid för så konstiga sammanhang. När slutar man utsätta sig för de här stressiga? Ja. Man bara, det här var sista gången. Och sen sker det och igen och man bara... Men måste det vara en skön känsla av att kunna leverera då? Under den stressen och pressen? Ja, men man vet inte om man gjorde det. Men nu måste du väl veta att du gjorde det, eller? Eller har du ingen sån känsla av att... Nej, jag var nog mest rädd för att vakna upp till ett mästare såg jag hur jag skulle få sparken varje dag. Ja, jag fattar. Så jag vet inte om jag... Men jag hoppas att jag fick ju vara kvar. Ja, jag menar det. Så jag gjorde säkert det, men det kändes inte som det då. Ja, jag fattar. Är du trött på frågan om hur det är att vara en kvinnlig trummis / musiker? Nej, jag får typ inte den frågan. Den kommer mer... Jag brukar inte få den frågan. Utan det är väl mer typ att jag får frågan typ så här hur jag hanterar att jag blir benämnd som det typ eller så här. Men det är också bara en inställningsfråga för mig. Jag är bara en trummis. Jag spelar trummor som alla andra. Jag gör ingen grej av det. Jag skiter fullständigt i vad folk säger och tycker. Jag menar, jag är här. Så att... Ja, det känns ju som du säger att det kanske var mer så förr. Men mer så förr för att det var på en amatörnivå. Ja. Folk som är, vet inte om jag säger ett begrepp nu, men folk som är amatörer slänger sig med. De har inte det här professionella arbetsförhållandet heller. Att de slänger sig mer och inte liksom lika
pålästa och lika med liksom. Men sen i professionella sammanhang så är det aldrig någon som har uttryckt någon form av liksom. Det är klart att man kommer så här till rep och det kommer in artister som har flygit in och de ser att det sitter en kvinna där och jag ser på dem att de bara oh shit typ, för att de har aldrig förmodligen sett det förut. Men då är det bara att man visar att man, sen är de ju nöjda liksom, de säger så. Ja. Så jag är ju inte trött på det, det berör mig inte. Nej, jag fattar. Roligaste Sara Larsson-låten att spela live? Jag tror Midnight Sun. Jag gillar också Blue Moon, men Never Forget You är nice. Ja, just det. Om man hade fått spela lite mer Fils. Ja, det är mer... Eller finns det åsikter om det? Ja, men det är allt är ju bestämt. Ja. Så. Ja, det finns en referens på alla låtar. Okay. Men nu skulle jag säga Midnight, men också Symphony. Den är bra. Ja, det känns som att det finns många hits där. Ja, det är det. Alla låtar är bra. Ja. Det finns ingen dålig låt, vilket är helt sjukt. Ingen låt som man känner att ögonlocken stänger sig lite på, utan de är med hela tiden. Gud vad nice. Hur var det att uppleva starten av Lush Life-dansen live i Amsterdam? Ja, alltså då visste vi inte att det skulle bli en grej. Nej. Det var ju askul, för jag är väldigt med. Jag vet inte om folk har sett mig spela live, men jag är alltid väldigt med, vet jag, man står. Jag är lite showig så här. Fan, jag vill också ha uppmärksamhet för helvete. Men så det är ju bara att man var där och sen blev det ju värsta grejen. Det var ju jättekul, men just under gigget i Amsterdam så tänkte nog ingen att det skulle bli. Nej, kanske var mer viralt. Efteråt då som det. Ja, exakt. Men sen så hände ju det vi alla vet vad som hände 2020. För att jag hade då en plan då när jag kom till MR. Jag skulle vara där, utbildningen var 1,5 år. Första året skulle jag igen låsa in mig i mitt övningsrum. Det låter som att jag är världens mest osociala person. Men det är exakt tvärtom. Men jag var så här, jag får liksom tunnelseende. Jag bara, det här liksom, jag måste lyckas med det här liksom. Så jag tänkte, okej, men jag låser in mig 1 år. Och sen börjar jag networka och du vet så. Men det som hände var att covid kom. Så när covid kom så kände jag ingen. Nej. Men också vi fick inte umgås ändå. Men, så det blev att jag försökte hålla ut där borta i staterna i typ 8 månader till. Och sen jag bara, det finns ingen framtid för mig här. Så då drog jag hem igen och sen så fick jag bygga upp allting. Jag kom hem till Sverige hyrde ett rum på Söder. Hade bara 2 resväskor. Jag hade lagt mina företagspapper på något lager. Jag hade bara mina 2 resväskor och en luftmadrass. Och så kom jag liksom tillbaka där mitt i covid och bara shit, nu måste jag bygga upp det här en gång till. Jag bara, så det var då. Men då väljer man också typ så här, antingen så gör man det eller så ger man upp typ. Och då så började jag med det. Sen så är vi här några år senare. Shit alltså, vilken resa. Snabbspolad resa. Ja, men det var väldigt snabbspolad. Men intressant alltså. Men bara några grejer som jag hängde upp på. Alltså, och det kanske känns lite att prata om. Men de facto att du då växte upp med en lite stökig uppväxt helt enkelt. Milt sagt då. Måste ändå ha format dig i någon slags självständighetsanda. Att du är van att klara dig själv. Du löser saker själv tidigt och du berättade att du tog hand om din mamma när du var 8 eller vad det var. Det måste ju ändå ha format att så här, ta ansvar kommer naturligt för dig och att så här, du får inget serverat. Så har det verkligen varit. Och det måste ju ändå prägla också hur du, alltså i ditt frilansande. Ja, och jag tror att om man tänker så här, om jag skulle få välja att typ inte haft den bakgrunden jag har, så skulle jag typ ändå valt att ha haft det så här, för som du säger, det har typ gjort att jag blir driven. Det har gjort att jag liksom sätter upp höga mål och det har gjort liksom att jag liksom blir verkligen fokuserad. Men det som är negativt, det är att det här med att jag hela tiden söker någon slags bekräftelse från mig själv, inte från någon annan, men att jag hela tiden identifierar mig typ med vilka mål jag uppnår. Det är typ likvärdigt med typ hur bra jag är eller hur bra min karriär går. Så det kommer med för- och nackdelar, men som sagt jag skulle typ inte
haft det ogjort på något sätt. Och det låter nog ganska konstigt, men jag hade inte varit samma person Nej. idag. Men det är också såklart att jag hade velat skippa. Jag har ju förlorat ganska många år av typ att må väldigt dåligt liksom. Och jag har gått på sjukt många, får man säga det? Sjukt många mediciner och så här spenderat flera år med liksom psykiatrin och sånt där. Men det är ju såklart inget som syns på utsidan liksom. Men, och det här har jag gjort samtidigt som jag har försökt ta mig framåt liksom i musikkarriären. Men ja, det har absolut gjort att jag blir driven. Men jag tror att nu har jag fått bättre balans på det. Men jag tror att det också kan ha varit lite för mycket. Alltså typ att det blir lite destruktivt. Men framförallt liksom kanske innan jag drog till USA eller när jag kom hem därifrån att man verkligen så här typ går in i det lite för hårt typ. Ja. Så. Blir det självkritisk? Alltså, Jag vet min trumlärare på MI sa till mig också, shoutout till Fred Dinkins, den första och enda trumläraren som är så här. Jag har haft så otur med trumlärare tyvärr. Men han sa typ den enda som står i vägen för hur långt du kan gå är dig själv. Och ibland så tänker jag fortfarande tillbaka på det. Jag bara, men gud, han har verkligen rätt. För att den enda som stoppar mig typ från det är ju jag liksom. Så det kanske man önskar vara lite annorlunda. Men jag jobbar på det. Jag har ett nytt moment här i den här säsongen som min son är med på ett hörn. Han var sugen på att vara med i podden. Så då har vi löst det i en form av frågeroulette som heter Leons frågeroulette. Han har skrivit upp massa frågor. Alltså bara allt möjligt. Och så väljer jag en av dem och så får du den och så får du svara så gott du kan. Så här kommer Leons fråga. Det är nu det kommer någon så här, vad heter den tredje största sjön i Italien? Det är bara massa geografi. Jag bara sov då på lektionerna. Har du haft ett husdjur? Ja, det har jag haft. Jag har haft en hund som hette Max och en häst som hette Singo. Och så hade jag 2 kaniner som tror att de heter Mimmi och Millie eller något. Kul. Jag har glömt. Jag har inte tänkt på den där kaninen. Jag var typ nej, inte så gammal är jag inte. Skitsamma. Men väldigt många år. Du har inget husdjur nu? Nej, vet ni. Det som jag vill ha mest av allt i hela livet, det är en hund. Du vet, jag drömmer. Jag vill bara, varje gång jag ser en hund, jag bara... Ska inte skaffa en hund då? Men jag kan inte. Det är för mäckigt. Det är inte snällt. Så här. Man reser och så var det någon bara, men du kan adoptera en döv hund så kan du ha med den i studion. Jag bara, ja men sen när jag ska åka iväg. Ja, det är klart. Jag kan skaffa en support animal så, och ta med den på flyget. Men det är inte snällt för en hund att vara på flyg och buss, nej. Nej, det är väl ändå rimligt. Men snart, min nästa grej, då ska jag ha en hund. Men då, när du kom tillbaka från USA, var det då, för i min research då, så har jag sett att du har spelat med jättemycket folk, men jag har liksom skrivit upp några här. Till exempel Tove Styrke. Var det efter eller före USA-vändan? Det var efter. Och det var typ 2022. Nej, det var i slutet av 2021. Så jag tror att det blev nästan typ något av de första projekten när musiken började smyga igång igen. Så det var ju helt fantastiskt att få spela med henne. Hon är så cool. Ja, men verkligen. Var det liksom hur lång period var det att du spelade med henne så att säga? Vi körde en sommar. Men och för sen gick jag på... men gud, under covid så skrev jag ju på ett kontrakt på Stadsteatern som skådis och trummis. Just det. Så sen satt jag i det där kontraktet ganska länge. Det var superkul, men det gjorde att jag fick ju tacka nej till saker och sen blev det naturligt att det liksom så. Folk behöver gå vidare för jag håller på med andra saker. Så men det var någon, den här Lindros Maggio. Ja, Alltid vara vi. Också en helt sjuk grej. De bara ringer mig och bara, hej, jag ringer från Stadsteater. Jag bara, vad är det? Typ, det är så här, de bara, vi ska sätta upp det här typ. Vi undrar om du vill vara, vi söker den som kan spela trummor och vara skådis. Jag bara, jag har aldrig provat. Men så var det så här, de bara, men vi vill liksom ha dig. För de hade då typ haft auditions eller ringt folk och jag bara,
nej alltså jag måste göra en audition. För om jag är dålig på det så vill jag inte ha jobbet, sa jag. Nej, Så jag det är ändå ärligt. men gud alltså, men jag tror att jag är sån som människa. Att, tänk om jag skulle typ inte ha någon talang, eller inte för att jag har värsta talangen för det, men jag tror att jag inte, alltså jag hade ju typ sagt upp mig direkt. Alltså, så jag bara, vi hade den där auditionen och sen, i alla fall, fortsätt. Nej men det är och liksom hur var det att vara, för det var under ett år typ? Eller Ja, det var typ längre. Ja, det var det? Ja, men det var 2 olika perioder. Ja. För sen de skulle köra liksom igen sen, för att det gick väldigt bra för den. Men då var jag bara, nej jag vill inte. Okay. Och liksom sa nej väldigt länge. För jag kände att jag var klar med det. Så det var bara ett sidospår som jag råkade halka in på typ. Okay. Som jag är jätteglad att få göra. Alltså helt sjukt grym upplevelse och vad man lär sig. Och bara grejen att lära sig typ ett manus och skrika på någon på en scen är jättekonstigt. Så. Men var det, jag såg den ju tyvärr inte. Jag tänkte att jag skulle se den en massa gånger men så blev det aldrig av. Men var det, för visst var det uppbyggt som en studio typ? Ja, det var som en live, alltså vi spelade in en platta live. Så det som var liksom utmaningen, inga musikaliska fel fick ju ske. För att då var vi typ tvungna att ta om. Men det har vi inte tid med, för den där föreställningen var typ 2 timmar och 45 minuter. Så det var one takes liksom. Och du skulle spela en trummis, alltså som den är i studio? Ja, men jag spelade ju också Oskar Lindros nya flickvän. Okej, ja. Så. Men det var ett jätteroligt uppdrag och verkligen fått erfarenhet från det och shit vad gött man har i som skådis med egen loge och smink och gud. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart va? När var det du fick Sara Larsson-gigget? Det var precis i januari 2024. Ja. Det var precis... Något år efter det här Stadsteatern? Ja, vet du, så här var det faktiskt. Vi var klara i 24 november 2023. 25 november gick jag på en sjukskrivning som jag hade behövt skjuta upp. Jag är alltså arbetsskadad liksom. Jag hade gått i 1 år och försökt lista ut varför jag inte kunde spela trummor. För att jag hade såna nervsmärtor. Det påverkade händerna och så. Och gick på hur mycket utredningar som helst och betalade ganska mycket pengar för olika behandlingar. Men sen visade det sig att det var min ADHD-medicin som orsakade det. Så jag gick 1 år i onödan och liksom led och inte kunde spela. Jag fejkade. Jag kunde typ inte spela. Alltså jag fejkade allt. Hela den sommaren, hela det året. Mina händer funkade inte. Det var jättehemskt. Men då gick jag på sjukskrivning där i 5 veckor. Och sen så skulle jag då börja spela med Åman, men då var jag också lite rädd för jag bara hade fortfarande lite problem typ med armarna, så jag tyckte det var väldigt jobbigt och bara borde jag typ sluta spela, vad ska jag göra? Jag hade lite kris där liksom och det var ganska jobbigt, men sen så kom det där meddelandet och jag bara, men jag typ tänkte inte på det, för jag får meddelanden ibland så här på min Instagram och man får ha lite skinn på näsan, för man vet också inte om någon är seriös. Jag kan få så här, do you wanna come to Nashville, bla bla bla, och spela det här. Jag bara, nej. Så jag tänkte typ inte så mycket på det. Nej. Men sen, hände det ju. Så. Och då drog ni iväg direkt på turné, eller hur? Ja, vi drog iväg jag drog iväg typ 2 veckor efter det. Det meddelandet drog jag ner till London och repade. Så det var väldigt mycket som skedde på väldigt kort tid. Det var också, jag kastades rätt in i någonting utan något kontext eller utan att veta vad som väntade egentligen. Det var bara hej, typ mina A&R på Pearl, jag behöver trumset typ inom 24 timmar för jag måste skicka det till England. Så här, det var så mycket som skulle ske liksom på kort tid och också med att lära sig ett helt headline-set och liksom möta en ny music director hit och dit. Så, det gick väldigt snabbt, det kan jag säga. Men jag har dålig koll tyvärr, men är det ett svenskt band eller är det ihopplock från hela världen? Grejen var att de skulle ha ett band från England. Ja. Så tanken var att jag inte skulle vara med från hela början. Det var bara typ en slump skulle jag säga. Ja. För de skulle ha
ett UK-baserat band. Mm. Så. Men så blev det att jag kom med där liksom. Ja. Det var kul. Men du nämnde, sa du Omar att du skulle spela med honom där i samma veva? Jag började repa med honom då. Och då fick du släppa det då, eller hur? Ja, men det är också det som är svårt. Så här, jag vet inte hur mycket man ska gå in på såna här grejer, men det som är svårt när man gör allting själv. Man är ju inte bara musiker, utan man är också manager, man är koordinator, man förhandlar, man logisterar, man gör allting. Och det som är svårt i det här landet, det är ju typ att tjäna tillräckligt mycket pengar på bara ett projekt. Folk pratar nog inte så mycket om det här, men det är mycket pussel, det är mycket sätta vick här, mycket labba där, försöka så här. Och nej, vänta, nu tappar jag tråden. Ja, men hur Omar, övergången där, för att du snackade om att du började med Omar. Men och sen... så det som jag gjorde då helt enkelt var att jag ringde alla. Ja. Jag ringde Omar, jag ringde skivbolaget, jag ringde bokningsbolaget, jag ringde kapellmästaren och sa som det var. Ja. Också för de här samtalen måste jag ta och bara, det här har hänt, typ jag måste ta det. Men jag hade också i det här funderat på om jag skulle ta det eller inte. Så klart pratade jag också med dem i förra bandet. Det var det typ det första jag gjorde. Alltså Simon och gänget. Ja, men jag tänker att vi lämnar liksom ut de detaljerna. Men jag pratade med alla liksom. För jag är verkligen så, jag vill alltid göra rätt för mig. Jag tycker det är superviktigt att vara transparent och liksom ärlig och sådär. Ja, och där kan det bli att, för du har ju ingenting med det att göra egentligen, men att man hamnar mellan, eller så här, orättvist i någon slags skottlinje. För något som inte är ditt. 100%, men jag tror att man också väljer hur man vill tackla en situation. Ja. Jag tror att om man bara har öppna kort och pratar öppet med folk, så finns det ju ingenting som så här, som kan gå fel. Alltså så liksom, att det gäller bara att ta det liksom på rätt sätt typ. Ja. Men du, nu spårar jag tillbaka lite här till början igen. För när du började spela trummor, du snackade om att det var i skolan du fick testa lite olika och du fastnade på trummorna. Ja. När har du haft någon så här trumförebild tidigt, och vem i så fall var det? Alltså, jag hade typ inte, för att jag tror det som också var då var att när jag började spela trummor, så sagt, jag typ hade väl ingen att fråga om råd och ingen som kunde stötta mig eller visa vägen eller så här. Nej. Eller typ kolla in den här trummisen eller så. Och du vet, alltså, det här låter så. Vi hade ju typ liksom inte internet. Jag visste inte vad YouTube var. Alltså vi fick typ bredband jättesent liksom. Vi satt med den här uppgången. Men så på den tiden lyssnade jag mycket på typ Guns N' Roses, Metallica. Jag vet att jag gick. Jo, jag vet. Jag gick till biblioteket. Jag var väldigt fattig på den här tiden. Men den här brorsan då i familjen, han visste hur man hackade bibliotekets kopieringsskydd på CD-skivor. Snyggt. Så han kopierade Red Hot Chili Peppers till mig, med andra skivor också. Men jag kommer ihåg att jag lyssnade på Red Hot Chili Peppers och Chad Smith. Det är därifrån mina det är inga ghost notes. Jag får så mycket skit för mina ghost notes, för jag pressar mina ghost notes. Så jag skulle först kanske jag vill säga att det var Lars från Metallica. Och det var mest bara att jag ska bli bättre än Lars. Det var typ det jag tänkte så här. Ja. Men jag tror Chad Smith är nog egentligen min förebild. Så groove och så här, hans spelstil liksom. Ja. Men jag visste inte vad han hette då. Jag lyssnade bara på Red Hot Chili Peppers liksom. Ja, men precis, vi snackade lite om det med Noah som var här innan dig. Att det var så svårt att göra research på våran tid så att säga. Vi är så gamla, men att liksom, det fanns inte så nu, man kan ju bara googla eller liksom. Men jag tror det också är annorlunda typ om jag hade växt upp då i en musikalisk familj. Också, alla har ju olika förutsättningar och där vill också att man tar med sig hela sin liksom, resa i sin karriär och sitt liv, att alla har olika förutsättningar liksom. Så. Men att kanske om det hade varit typ att man hade någon som spelade och bara lyssnade på musik tillsammans, eller att jag fick höra lite jazz och jag fick höra lite blues och då spelade Led Zeppelin i huset, men jag tänkte inte på det. Det var ju inte något som jag funderade över, för det var ingen som satt med mig och bara lyssna på den här musiken, men hör du trummisen John och så här. Så. Nej, jag fattar. Nu kommer vi till Phil-tombolan. Du kommer få höra 5 stycken trumfil. Alltså snälla, jag vill bara säga dum inte mig på det här, för att jag bor under en sten. Jag är så här, jag är high sensitive,
Jag hatar ljud. Jag lyssnar inte på... Nej, jag har inte ens en tv. Jag har inget wifi. Så dum är inte. Men till ditt försvar, det är klurigt. Även det mest uppenbara är klurigt. Så att, det är nu du gör det här för att sänka självkänslan. Nej, men jag vet, först höjs vi upp, sen bryts vi ner. jag vet inte själv om jag hade klarat det. Men vi kör, det är kul. Okej, jag börjar med en... Ska dra upp volymen. Och så kommer första fillet här. Aha. Away from you, Africa. Absolut. Men, också ibland, jag är så här, jag kan sällan låttitel och band eller artist. Nej, just också... det. Man känner igen den ändå. Ja. Ja, men snyggt. Ta nästa här. Green Day. Den heter inte American Idiot. Nej, den heter ju... Nej, jag vet. Men det är Green Day. Basket Case. Jajamän. Snyggt. 2 av 2. Det kommer nummer 3. Hur många är det kvar? Vi kör 5, så du får, det är 3 till. Okay. Här kommer nästa. So Sally can wait, you know it's Oasis. Jag vet ju vad låten heter. Det var den som Johan Palm sjöng i Idol när jag var typ kär i honom. So Sally can wait, men jag vet vilken låt det är. Det kan väl bli godkänt. Ja. Don't look back in anger. Ja, anger. 3, snyggt. Stryk det där med att jag sa att jag var kär i Johan Palm. Det ska ut som en short. Teaser för avsnittet. Okej, nummer 4. Det är ju full pott till än så länge. Bra, här kommer 4. Aha, Lush Life med Sara Larsson. Oj. Det var för enkelt. Okej, sista. Bläddrar du till något jättesvårt nu? Nu ska du få en riktig... Okej. Nej, jag ska se. Vad ska vi ta? Vi tar den här kanske. Se om du... Nej, men det känns ju som så här, något Prince typ. Men där har jag ingen. Den är lite nördig. Jo, vänta! Det är typ så här Fresh Prince of Bel-Air. Nej, det skulle det kunna vara. Men det är något av Dave Weckl. Aha, okej. Från hans, jag kommer inte ihåg vad den plattan, han har gjort massa material. Men Spur of the Moment. Okej. Introfillet. Förmodligen hört och inte lyssnat igen. Exakt. Så. Snyggt! Du fick ändå, vad sa vi, 4 av 5? 4, det var ändå okej. Okej. Väl godkänt. Tack så mycket. Du är ju väldigt aktiv på sociala medier. Ja, inte längre. Jag tror att min, vad heter det? Primetime är det förbi? Det är bara på väg rakt ner nu. Ja, men jag tycker det är väldigt inspirerande. Du är så bra på att skapa content. Har du liksom haft ett tänk kring det eller är det bara feelingbaserat? Nej, alltså så här har det varit för mig med sociala medier. Varför jag började posta, det var för att jag skulle skaffa bevis så att jag kan sen få ett artistvisum. Så att jag bara, om jag syns mer online, så det var därför jag började. Och jag var som alla andra, att jag vågade inte. Jag bara, allting är för dåligt så här. Som jag vet att många sitter och tänker, det är folk som inte vågar. Och man bara, folk kommer döma mig, folk kommer tänka att jag typ så. Men ja, jag började med det i alla fall. Och sen så det som hände var att det gick bra. Jag bara blev helt chockad själv. Jag bara, vad är det som händer? Folk började följa och du vet, jag bara, men gud så här. Och det som hände då var att när jag fick då, jag hade inget schema, ingen tanke, jag bara postade för att alltså jag är en person som inte kan hålla rutiner, alltså det är ingen idé. Det är som att försöka tämja en vild häst. Men så det gick bra ganska fort, men det som hände var så fort jag la ut någonting så fick sämre visningar så fick jag lite ångest. Om siffrorna inte gick upp så fick jag ångest och då bestämde jag väldigt tidigt att så här, okej, jag får aldrig få ångest över sociala medier, för sociala medier också, det finns inte ens på riktigt. Om min Instagram försvinner imorgon så får inte det påverka mig. Nej, jag fattar. Så det är att jag gjorde så ganska snabbt att jag lägger ut på mina villkor och det kommer gå bra eller så går det dåligt. Nu går det dåligt. Fine. Alltså det finns viktigare saker i den här världen. Det är mycket, ju mindre man är på sociala medier ju mer gör man i verkliga livet. Det är så intressant bara för att för mig då, jag tycker att liksom
sociala medier är som något så här väsen som man inte kan få grepp på något sätt. Alltså, som du säger, att så här, helt plötsligt går det bra. Bara, vad gjorde jag nu för skillnad? Jag la upp en likadan video som igår, tycker jag själv. Men den har fått snurr. Men det är också väldigt sjukt att så här, också hur vi förbrukar short format liksom, videos har ju också ändrats bara de senaste åren. Nu är det så här, du har 3 sekunder på dig att fånga någon. Ja. Jag kommer inte fånga någon med min Foreign Floor Country låt liksom. Men det vet jag, så fort jag lägger ut någonting som är typ mer shopsigt så kommer viewsen liksom. Men samtidigt, som jag tror att många inte tänker på, min Instagram är ju mitt CV. Jag vill ju jobba som trummis. Varför ska jag lägga ut saker som bara är typ shops? Ingen kommer anställa mig för att jag spelar ett shop som jag plankar från YouTube. Alltså, för att vara ärlig, det är så det är. De kollar, kan hon hålla ett groove? Är hon konsistent? Och typ, vad har hon för genrebredd liksom? Ja. Och där så jag fortsätter lägga ut saker som inte kommer spika eller pika, men jag vet om det. Så. För att det är ett annat syfte. Det är så som jag ser på det. Ja. Men jag vill också säga också att sociala medier har gett mig så extremt många fördelar. Och det vill jag verkligen trycka på. Att så här, det är alltså jag har fått många möjligheter tack vare sociala medier. Och det är jag väldigt, väldigt, väldigt glad för. Och är väldigt tacksam över det. Men sen vill jag väl också ge så här en pepp till folk att lägga ut på Instagram. För jag vet själv, så fort man är i ett musikaliskt sammanhang, man letar efter en gitarrist eller någon tipsar om någon och så kollar jag på deras Instagram och så finns det ingenting att kolla på. Det värsta är när man behöver mejla och fråga om videos. Nej. Om ni inte vill ha eran feed, lägg upp highlights, lägg upp vad som helst, men om det inte finns någonting att titta på så... Ja, det är svårt att bilda sin uppfattning då. Också, men... För vi har ju inget annat CV. Nej, exakt. Det är ju vårt CV. Ja. Alla andra har ett CV. Ja. Varför ska inte vi ha det? Typ? Nej, det är ju ruggigt så gå och filma nu allihopa och lägg ut på Instagram. Och bara kör. Då är vi framme till ännu ett nytt segment som jag har valt att kalla för beat eller bullshit. Just det, och beat, då är det om... Beat är bra. Okay. Bullshit är dåligt. Ja. Och då är det så här bara massa påståenden. Du ska bara magkänsla, gå snabbt, inte tänka så mycket. Bara beat eller bullshit. Okej. Basister följer trummisen, inte tvärtom. Bullshit. Gitarrister... Vänta. Fan, nu har det... Vänta. Du håller inte med om det? Basisten följer... trummisen, inte tvärtom. Både och. Ja. Vad fan? Bullbeat. Bullbeat. Shitbeat. Gitarrister ruschar alltid. Beat. Sångare skyller alltid på trummisen när tempot känns fel. Beat. Om bandet svänger dåligt är det nästan alltid trummisens fel. Bullsbeat. Beat. Vad sa vi? Bullshit. Shitbeat. Ja, okej. Good enough. Det är svårare att spela långsamt än snabbt. Beat. Ghost Note är överskattat. Bullshit. Trummisar bryr sig för mycket om chops. Beat. YouTube-trummisar skulle inte klara ett riktigt gig. Bullshit. De flesta trummisar övar inte groove nog. Beat. Trummisar tävlar mer än de erkänner. Beat. En bra virvel är viktigare än resten av kittet. Beat. De flesta trummisar kan inte stämma sina trummor. Bullshit. Att vara trevlig ger fler gig än att vara bäst. Beat. Clicktrack dödar svänget. Bullshit. Den bästa trummisen i ett band är inte alltid den mest tekniska. Beat. En riktigt bra trummis kan rädda ett dåligt band. Beat. Alla trummisar tror att de har bra timing. Bullshit. Det bästa fillet är att inte spela ett fill alls. Beat. De flesta kända trummisar spelar enklare än folk tror. Beat. Riktigt bra trummisar låter bra på vilket kit som helst. Beat. Snyggt! Det är värsta. Det gick ju bra ju. Jag fick övertid. Alltså vissa frågor jag bara, hä? Det är som att du vet, när klockan är 3 och man har stängt av hjärnkontoret. Ja, men kul.
Berätta lite om när i din yrkeskarriär började du få liksom proposals? Typ med sponsorer. Ja. Det var när siffrorna på Instagram gick upp. Nej, Pearl kom tidigt. Ja. Det var... då hade jag bara typ 2500 följare. Men det fick jag på grund av att jag syntes live. Det var så det började. När var det? Och vad spelade du med då? Det var 2000... Det var typ samma år, 2019. Ja, 2019 började det. Och de ringde mig, de bara... Hej, vi ringer från Pearl. Jag bara, ha, kul, hej då. Nej men typ så. Sen jag bara, ha, oj. Och då sådär, men sen i och med att de företagen som inte befinner sig i Sverige har ingen aning om vad jag gör här. Nej. De skitlar fullständigt om jag spelar på Västerås Cityfestival eller inte. Men så där när följarantalet gick upp så började folk höra av sig. Vilket jag också är väldigt, väldigt tacksam över och väldigt ödmjuk inför att, och transparent med att det är så det är. Så. Jag hjälper dem sälja produkter. Ja. Så. Och jag får ta del av det, vilket det är. Men jag vill också säga där att jag har valt sponsorer helt från hjärtat. Det är många jag har valt bort utan att låta så här, så. Men välj efter hjärtat och inte efter produkter. Så. Inte vem som erbjuder mest och så. Nej. Men ja, men det var så att det började. Hör de ihop med Wickfirth? Eller är det separata deals? Siljan och Wickfirth. Ja, jag tänkte Pearl och Wickfirth. Nej. Det är lite olika distributioner. Ja. I Europa så har Pearl, Remo och Sabian som de distribuerar. Och jag vet inte om det är Vincent fortfarande, men det var Promark och sen var det Vincent. Och det är där går lite variationer. Men i USA är alla självständiga, men Siljan äger ju Wickfirth. Så där blir det naturligt. Så, men Pearl och Siljan och Wickfirth har ingen koppling så. Nej, jag fattar. Jag såg att du var på UK Drum Show. Ja. Är det via de här märkena då? Men det är också lite olika. Ja. Så det kan vara att en drum show eller drum festival har olika namn då. För alla företag har ju sitt roster. Och sen så Pearl ska ha någon artist, DW ska ha någon artist, Wickfirth. Så det beror på, ofta så kommer det faktiskt från trumsetssidan. För det är också den största komponenten. Och då föreslår de kanske, men vi funderar på att skicka den här personen. Och så kanske man då blir bokad. Jag hoppas att, jag vet inte om man ska prata om det här, men skitsamma. Och då väljer väl så här, då pratar vi också med de övriga sponsorerna, för de behöver ju också göra sin del då. Om det är intressant för alla. Gjorde du som en klinik där på den, om man tar UK Drum Show? Var det som en så här, nu är det din halvtimme och så gör du en klinik, eller är det så här, jag spelar några låtar, det är lite olika, men på UK Drum Show är det också olika format. Att det finns olika rum, typ vi har det här Michaels Education Room, vi har Mike Johnson Room och sen har vi liksom the main stage. Och jag fick main stage, vilket är väl mer bara ett performance. Ja. Men jag tror att jag egentligen skulle varit i liksom typ the education room. Okay. För att... För där är mer Q&A-igt. Ja, typ. för att många trummisar, om vi tar typ Annika spelar på main stage. Och hon har ju, hon har sina projekt, sina låtar. Men jag är mer session. Jag är liksom inte en klinik-trummis. Så där, men jag pratade också såklart. Men där pratade jag för mycket så att jag hade inte ens spelat klart mitt set. Alltså dum. Så de bara bröt mig på typ det mest low-key ambienta låten hela mitt set. Och sen de bara, nu måste du gå av. Jag bara, det var typ som, alltså tänk att man får en chans att göra liksom en performance. Alla sitter och ska, man blir dömd. Så. Och så, och så typ sabbar man det. Och det är ingen som hostar det. Fortfarande om nätterna. Men det är ingen som hostar och så här, eller alltså är det så här, du går upp, gör din grej, du snackar lite om du vill, spelar om du vill. Men det värsta var att sen kom det också fram att jag visste inte om det här när jag blev bokad, men sen då säljer de alltså separata biljetter till de här mainstage, för de ingår inte i den vanliga festivalbiljetten. Jag bara kommer komma en person typ, så jag bara det var men du känner, jag önskar att jag fick göra om det en gång till. Ja, jag fattar. Men för du snackade lite när vi fikade här lite innan om att du håller på att skapa en workshop. Är det här något som du har tänkt, alltså är det
Inte i form i av det formatet. Nej, inte alls. Det har inte med det att göra. Jag vill hjälpa musiker med typ mental prestation. Ja, okej. Andra unga, Ja. alltså det är helt Det är en helt annat. annan Det är grej. mer ren av föreläsning och verktyg. Sånt som man själv har gått igenom. Ja. Och sånt som vi vet att många kämpar med. Och självförtroende och allting sånt där. Det är det. Jag vill verkligen bara göra skillnad för folk. Gud, Så det vad- håller jag på att utveckla nu. Att jag vill liksom ut och jag vill hjälpa er. Gud vad nice. För det tänker jag oavsett bakgrund. Så alla vi jobbar ju med våran självkänsla och självbild och 100%. självförtroende. Jag I vet alla själv, möjliga... alltså, alla år när jag liksom pluggat, jag liksom sitter och gråter. Nu kanske inte alla liksom är så men jag tror att också säkert att miljön har blivit öppnare nu. Man pratar säkert mer för att den nya generationen är mycket bättre på det. Jag menar, Eller hur? vi gjorde vårt försök men vi var ändå inte så bra. Jag tror att folk är mycket bättre på det nu. Men jag tror att det fortfarande finns så mycket tabu kring att så här, också att vi är liksom i en miljö där vi inte heller ger varandra komplimanger. Jag fattar inte vad som har hänt med det. Att vi så här repar och spelar musik tillsammans men det är aldrig någon som säger shit vad bra det var. Alltså det lät skitbra. Och även om det är så här, låt det verka som att det är fake då, men det bidrar ju, allting med positiva ord bidrar ju till en god arbetsmiljö. Eller hur? Verkligen. Så det tycker jag att vi generellt måste liksom, vi är ju där för att det är kul. Varför ska vi inte Uppa ha varandra. kul då? Ja. Och kanske också säga där man tänker. För ofta kan jag komma på mig själv att jag tänker bra saker. Men jag säger inte. Jag vet. Och bara, varför är vi säger så jag inte rädda? bara? Jag vet, varje gång jag ger någon här en komplimang så kollar de på mig som att jag är en, liksom som att jag är en utomjording och bara så här, va? Pratar du med mig? Och man bara, never mind. Typ. Men så här, vi måste bli bättre på att lyfta upp varandra. Ja, och det är en grej varför jag gör den här podden också. Ja. För att jag vill highlighta alla grymma som finns i Sverige. Och att vi gör det här, alltså vi är ju ändå, som du säger, vi är ett litet land och ännu mindre trum-community. Ja. Och att man då bara så här, vi har varandras ryggar, vi gör det för att det är kul. Peppa varandra istället för att tänka att man utmanar varandra. Alltså så här, Ja, och jag tycker att vi verkligen, för den approachen har jag. Ja. Och jag tycker verkligen att det är någonting som vi borde anamma mycket mer. För att vi jobbar ju i samma lag. ja, Även om, det är jättestor konkurrens om jobben och det finns inte jobb till alla. Men vi är ju fortfarande här för att vi gillar exakt samma instrument. Om du inte hade blivit trummis, Ja. vad hade du gjort då tror du? Hur lång tid har vi? Jag har typ 150 saker på min lista. Nej, jag skojar. Eller jag vill vara trummis och göra 150 andra saker. Ja. Så jag vill ha typ 150 heltidsjobb. Mm. Men när jag var liten så skulle jag ju då bli professionell ryttare i hästhoppning. Jag hade hela mitt liv utplanerat då. Det hände ju inte. Jag råkade ju spela det här jävla instrumentet istället. Men jag ville också bli läkare. Men det var för att jag ville bota min mamma. Och jag skrattar. Fint. Men, ja. Ja. Så. Men sen har det bara varit trummor. Fast det är också det är trummor fast nu vill jag göra massa andra saker också. Fattar. Nu är vi 2026. Ja. Vart ser du dig själv om 5 år? 2031. 2031. Vart är du då tror du? Alltså det är faktiskt svårt att säga för att jag hade massa mål. Så om du skulle frågat mig den här frågan för exakt 5 år sedan. Vad ser du dig i år 2025? Fråga mig det här 2020. Så säger jag det här och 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 det här. Och sen har jag fått göra det som jag inte har fått göra är Madison Square Garden. Och på något jävla vänster så får jag aldrig spela på Dalhalla och jag är så irriterad. När får jag spela på Dalhalla? Kan någon bara anställa? Jag kan spela gratis. Bara jag får spela på Dalhalla. Ja. Men att jag har fått möjligheten att göra mycket av de här grejerna som har varit på min bucket list. Ja. Jag var också alla sponsorer och allting som jag har visualiserat. Jag har bestämt mig för länge sedan att allting skulle hända. Okej, Madison Square Garden har inte hänt så den är väl kvar. Men nu om 5 år, så här, den optimala drömmen, om jag får liksom, det finns inga gränser, då är jag gärna en country-trummis. Jag vill spela stadiums, country, bo gärna deltid i Nashville och i Sverige. Och sen så har jag gärna typ 5 företag vid sidan av.
i olika, typ allt från klädmärke till jag kan vara DJ, skådis. Jag vill göra massa saker. Det är där som jag ser mig. Men jag vill till stadiums. Men jag kan också spela med typ Avril Lavigne och Miley Cyrus. Alltså, det är bara... Det är helt okej. Ja. Gud vad Det nice. hade varit fett coolt dock. Ja, verkligen. 3 tips till den som vill bli frilanstrummis. Ja, jag skulle säga var dig själv. Alltså i det sättet som att din väg... Det lät som att jag skulle dra upp något tal. Nej, men alltså man formar sin egen väg. Som jag pratade om innan, att jag valde att inte göra vad alla sa till mig att jag skulle göra. Så man gör utifrån sina förutsättningar. Alla olika förutsättningar, och med det så menar jag att man börjar på olika tider i livet med musik på olika sätt. Man har olika förutsättningar med vilka förhållanden man har på många olika platser i livet. Så. Och att man bara inte ska jämföra sig. Men sen bara sista och viktigaste saken. Öva. Alltså öva bara. Öva. Skit i de där festerna. Skit i de där eventsen när alla säger att du ska gå networken. Nej, sitt och öva istället. Gör det. Så. Grymt. Vem skulle du vilja höra här i Trumpodden? Ja. Har du några tips till mig? Ska jag bara säga någon i Sverige? Ja, alltså jag gjorde några internationella intervjuer sist jag höll på. Ja. Men de tycker inte, de flög inte lika mycket som de svenska. Och jag tänker att det finns en poäng att hålla sig till Sverige. Men jag skulle tycka att du borde ta hit, vad heter han trummisen som spelade med typ Britney Spears? Jag vill säga att han heter Johan. Men jag tror att jag... dålig koll. Nej, men eller så tar du in någon sån här, men typ som Mickey D som jag nämnde innan. Ja. Shoutout Mickey D. Ja. Eller du vet någon så här rockbandstrummis som har riktiga rövarhistorier att berätta. Ja. Du vet sådana som man själv, i och med att man är fett lame och tråkig, inte har några turnéhistorier. Nej. Jag går bara och sover och går på gymmet. Jag ska ju ta hit Thomas Hake. Ja, se om han har men något. han känns Han lite kanske är städad. Ja. Men typ också så här, Andreas Dahlbäck måste ha historier. Ja, men jag har ju en gedigen lista på... Ja. Så att, Och han är så himla mysig. Ja, gud vad nice. Du, stort tack till att du ville komma hit. Tack för att jag fick komma hit. Så kul. Ja, vi måste göra riktig. Ja, det var supertrevligt. Tack för att jag fick vara här. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart va?